Jag ser det snöja, jag ser det snöja, det var en rolig tur. Hallå allihopa och välkomna till lite skojblock. Det snöar. Ja, det gör det. Det är snart jul och allting, det är ju passande. Snart och snart, det är ju fan, vad var det, 10 veckor kvar? Ja. Men det är ganska snart. Idag ska vi bygga en liten mobbfarm tänkte vi. Och som ni kan se så har vi börjat lite där borta. Men vi kom på det att vi kommer behöva vatten, för mobs drar sig tydligen till vatten. Och för att hitta vatten, då måste vi ta oss till Nether. För det ska tydligen finnas vatten där. Eftersom vi inte kan ta det här vattnet, för då förstör vi vår kabelgenerator. Så vi ska väl bege oss dit. Så det är bara bygga en generator. Och nu har inte vi någon flintensil, så vi får bränna igång det. Om man kan säga så. Ja, ska du vilja bygga? Ja, det spränger de. Bygg på. Och vi har bara 10 obsidian block, så om det blir fel, då blir det jobbigt. Ja. Ja. Vi får sätta kabel där. Ja, precis. Du gjorde fel, tant. Nej, det gjorde du inte. Skräm inte sådär. Ska jag ta bort de här kabelblocken, eller? Ska vi... Nej, det kan få vara sådär. Eller? Ja, det kan vara det. Ja. Hur tänder man på den här nu, då? Jo, man gör sådär här. Jag ska se. Dra hinken. En liten hink, så vi kan få lava, antar jag. Yes. Mr. Lava, lava. Men hallå, nu försvann ju lavan här. Det vet du bra. Men det behöver inte. Och. Nu är frågan. Ska vi ta sånt där? Vi provar en båda. Jag kommer ta det med. Jag har hört att det kan ju ta tid innan den här bränns på, va? Så vi får se om den hoppar igång direkt. Ja. Jag hoppas att den hoppar igång direkt, så vi slipper stå och vänta jättelänge. Man kan ju alltid hoppas. Nu är frågan. Ska man lägga lavan därför eller ska man lägga det utanför? Jag har ingen aning. Det är väl bara att testa. Jag har aldrig gjort det här för. Vi provar med sådana här block också. Nu kommer det att brinna. Ja, precis. För grejen är väl när det börjar brinna inuti det, då portalen inte ens. Ja, så det ska ju börja brinna inne som när du använder flintestet. Ta 4. Jag tror vi ska ha haft lite bensin. Ja. Men vi har ingen. Nej. Frågan är om man skulle kunna göra... Jag tänker mig att det ska rinna precis utanför portalen. Ja, sådär typ. Nu är du inne på portalen. Nu jävlar tar du 4 här. Oj, oj, oj. Nu brinner. Det är bra. Kom igen då. Eller man kanske ska ha sån här också. Det vet jag inte riktigt. Men vad gör du att du rinner på portalen? Det borde väl inte orsaka något problem? Nej, jag tror inte den brinner då. Nej. Jag tror det bör räcka så här. Men du måste ju brinna åt det hållet. Nu brinner det bara hitåt. Nu! Jo! Oj! Ja, ah, det brinner. Nu släcker det här elden här. Nej, släck nu. Jag har redan släckt elden. Krimman. Ja, skulle jag inte gjort det? Det där var jättedumt. Varför det? Nu har vi ingen lava så kan jag inte få mer kobbel. Men tog du inte upp lavan? Jo, all lava. Det är ju bara ett block. Ja, men du tog upp lavan i hinken. Nej. Nej. Du satt ett block här. Nej, jag satt inte ut någon block. Jag satt inte ut det här blocket heller. De där blocken som fanns där. Ja, det enda jag gjorde var att ta bort elden på kanterna. Så jag vet inte fan. Skitsamma. Någon av oss lyckas göra det här. Ja, jag har ingen aning. Jag hade inga block på mig så jag skulle inte kunna sätta ut någonting. Jag har inte satt... Ja, skitsamma. It's okay. Nu hoppar jag in här. Ska vi se vart vi hamnar va? Oj, vi fick en achievement, eller advancement. Var det där i en låda? Jag ser en låda. Ramlade du ner nu? Nej, jag bara skapar. Oh, men här är en till portal. Undervart vad man tar sig om man tänder den där. Jag fick en ice och så fick jag sugar canes och birch sampling. Fick jag. Nu tar vi oss upp igen då. Ska jag ta sig sönder lådan? Bygga en liten trappa. Jag har block. Jag med.
Men du hade inte blått mus. Nej, men jag tog ju sönder träd där utanför. När vi tog bort det, skönt. Fan vad nice, då har vi en is... ett isblock. Nej. Lägger vi in det här i lådan, för jag vill inte förstöra någonting. Sugarcane, spursöpning, jag vet inte hur man uttalar det. Det där är väl trädsöpning, antar jag. Det är konstigt, tror jag. Ja. Men då har vi det, då kan vi... Fast vi måste ju bygga klart farmen först innan vi kan börja ränna ut någon vatten. Mm. Ja. Du snackar ju om att vi hade jättemycket trä, men det har vi har inte jättemycket trä. Vet du fan, jag har bara två stackar, sen är ju bara slabs. Slabs kan vi inte köra med. Jo, men det var ju slabs när vi pratade. Men jag kan inte sätta slabs här uppe. Jo, men det är bara att sätta två stycken. Så blir det bra. Ja, jo, så kommer jag göra. Men jag tänker att det kommer gå åt mycket här nere också. Det visar sig, annars får vi... Vad heter det? Vänta på lite trä bara. Mm. Jag har ju två stycken. Nej, det har vi inte alls här. De tog vi bort, ja. För att vi skulle bygga en ny kabelstånggenerator. Ja. Men vi löser det i sådana fall. Det gör vi. Nu ska vi se här. Det här kommer nog inte räcka alltså. Ja, vi kör så. It's okay. Nu byggde jag den här, vad sa vi? 20 byggde jag den ut då? Jag tror att du sa så. 20 block ut. Åt varje hörn och vänster och upp och ner. Ja. Hur har din dag varit då? Jo, den har varit bra. Härligt, härligt. Hur har tittarnas dag varit? Kan du förklara det? Eller ska de få kommentera det själva? Det, ja. Just det, apropå det. I mitt förra avsnitt så frågade jag er tittare om lite tips och idéer och så här, hur jag kan förbättra min kanal. Och jag fick sjukt mycket kommentarer. Det var riktigt kul att läsa. Mycket trevligt faktiskt. Det var uppskattat. Det fanns faktiskt en del bra kommentarer också. Så vi får se vad som händer. Där tog mina blocks ut. Jag kan komma in med. Nice. Men ska jag köra dubbelsläpning nu? Eller säpling, vad fan säger jag? Dubbelsläp. Ja, vi får nu göra så. Yes. Eller ska du köra med dubbelsläpning så är det säkert bra det också. Ja, vi måste ta och sätta ut, göra en liten träform sen också. Så att vi har material hela tiden. Ja. Men det är lätt fixat. Yes. Känns som vi börjar komma igång med den här serien lite nu. Börjar hända lite. Ja, händer lite så. Mm. Vi ska se om jag fixar till det. Då sätter jag en där och en där. Okej, okay, okej. Okay. Jag tänkte på en grej, med tanke på att mobs drar sig till vatten. Yes. Varför, när man gör Endermans farm på realen, så varför gör man inte med vatten då, i mitten? Endermans, de gillar inte vatten. Nej, okej, okej. För då använder man ju en sån här, vad heter det? Sån här fulsock. Endermite? Endermite, ja. Exakt. Jag hoppas att jag gör rätt nu, jag tror det. Det är nog första gången jag bygger en mobfarm faktiskt. Det är nog första gången jag bygger en utan att ha någon som vet vad människan gör. Nu är du den som typ vet. Jag är nog den som vet minst, känns det. Ja. Alltså det kommer gå ett jättemycket block. Ja. Jättemycket. Jag tror de här slabsen kommer inte äldre räcka. Nej, jag har knappt en stack och... Kan du gå och plantera mera träd? Yes. Vi har jättemycket saplings, men jag vet inte om vi har plats för alla. Oj. Kanske inte ska bygga så. Det här känns lite drygt att gå runt med släpsar, men... Ja, det är faktiskt inte det bästa att bygga. Nej. Jag skulle hellre köra hela block. Jag som tyckte att jag hade stått och samlat upp mycket material, men det var fan inte mycket. Nej. Det går alltid åt mer än vad man tror att det gör. Alltså. Ja. Men, åh nej. Det där lät inte bra.
Nej, det var inte så farligt, det var bara att jag fryst. Jaha. Så. Träd var det. Då är frågan, ska jag sätta ut dem på den här ön, eller? Det spelar ingen roll egentligen, så länge du inte, så länge du inte tänds eld på skiten. Men det finns inget som kan tändas eld. Nej, precis. Det spelar ingen roll vart du sätter. Men träd växer bara när det är dirt under. Ja. Mm. Så det är ju enda kravet liksom. It's the only krav. Jag ska äta tacos idag, om du vill veta det. Det är lätt trevligt. Vad ska ni äta idag? Det är väldigt oklart. Okej. Mat är gott. Ja, det kan jag faktiskt inte säga någonting om. Men det är emot. Jag försöker använda rätt ord. Vill du veta en sak? Mina... Ja. Block är slut nu, så att jag tycker att vi tar en liten, liten paus. Så är vi tillbaka igen när jag har med block. Då var vi tillbaka. Nu har vi hållit på här ett jäkla tag. Som ni ser så ser den lite, lite udda ut härifrån, va? Men det var för att vi byggde fel. Ja. Men det har vi typ rättat till nu, tror jag. Så den är inte så här stor. Jag kan gå upp och visa hur det ser ut här uppe nu. Det är lite mörkt här. Så här ser det ut nu. Och alltså monsterna kommer spåna uppe på de här. Och sen kommer de gå ner i vattnet och så kommer de åka ner. Men jag tänkte jag ska bygga klart den här ring, kan man säga ring? Nej, jag vet inte. Aj! Två HP. Det är två hjärtat kvar. Det tog lite längre tid här än vad jag trodde att det skulle ta. Men det blir så om man gör fel. Det blev fel också. Japp. Anledningen till att man har det så här som vi gör här, det är för att monstren inte ska ramla på kanten. Så jag hoppas verkligen att det här funkar nu. Annars blir det jobbigt. Eller hur? Ja. Ja. Undrar, tappar jag. Nice. Och själva anledningen till att vi gör en sån här farm egentligen, det är väl för att få massa items ifrån monstren. Yes, det. Man får ju, vad heter det, skelett och massa grejer. Det kan hända att jag kommer ramla ner så. Okej, okay. Då väntar jag på det. Nej. Jag ser fram emot den dagen. Det var ju det. Men egentligen måste man bygga den hela vägen upp. Eller ja, det kanske är lika bra att göra det. Ja. Det är det. Det är väldigt mörkt här. Jag hoppas att man ser någonting på YouTube. Jag ser knappt vad jag gör här. Så kan det väl inte vara? Jo, det är lite mörkt här faktiskt. Det ser nästan ut som jag kör med Dark Oak. Men det hoppas jag inte att du gör. Varför gör jag fel? Jag hör på fel block. Det, alltså det droppar vatten här. Och jag hör vatten också. Oj! Va? Nu gjorde jag något fel. Men jag försöker få bort snön så jag häller vatten. Min såg nu att när jag gör så så rinner det ju nu. Jaha. Ja, det har ju snöat lite här också. Det är kallt här uppe i Norden. Mm, ja. Varför gör jag Det låter som att det går dåligt för dig. Ja, jag satte ju slabsen på fel våning. Det är dumt att göra det. Japp. Just det, det är lite vatten här, så nu är det borta. Om ni tittar och känner för att ladda ner den här kartan, så
kommer jag lämna en länk i beskrivningen så att ni kan göra det. Du. Zoomar man verkligen måste ta bort all snö? Jag vet inte. Du borde ju kunna spåna på snö. Jag tycker, men jag tar bort det och försöker. Ja, det är lika bra. Det kan hända att jag ringer ner mot FPS drop. Nice! Japp. Det har varit lite problem med realmsen här på kvällen, märker jag. Det har laggat jättemycket. Och det är inte bara för oss det har laggat. Jag tror det är på alla realms. Det har varit problem. Ja, jag har sett att det är fler som har problem. Mm. Snart är jag framme. Går det bra? Hej! Jag fastnar på det blocket. Ja. Varför gör man sådana där trapdoors, eller vad det heter? För att lura dem att gå ner. Okej. Okay. Men för då måste ju öppna sen, annars går det inte. Ja, det måste se ut som de gör nu. I vattnet rinner det där uppe nu? Allting? Yes. Okej. Men torcherna är kvar va? Det är en. Okej. Okay. Tänker snart kommer det en massa monster. Nej. Vad är det som kan spåna här då? Det är zombies, är det creepers, skelett och spindlar och allting eller? Mm, om vi har gjort rätt så ska allting förutom Endermans spåna typ. Ja. Endermans vill vi inte ha. Nej. Vi har inte så mycket användning för dem. Nej. Och sen, eftersom vi byggde fel från början så kommer vi snygga till det sen, Ofka. Men okej, nu slår jag i huvudet. Hur ska jag göra nu då? Ska jag göra så här. Ska jag köra ett block till? Nej, det här borde vara lugnt, tror jag. It's okay. Jag har kommit upp till toppen nu, nämligen. Nej, jag ser. Men hur fan ska jag ta mig ner härifrån? Får jag göra så här? Hela vägen? Ja, jag tror det. Jag vill inte dö, för att jag har bara två hjärtan. Jag tror jag dör om jag hoppar ner. Det gillar du. Mm. Kan jag sätta... Ja, det gick. Har jag en... Oj, jag kan inte använda. Jag gör en ny yxa. Så att det här går fort. Yxa! Åh, hej! Läskigt att hoppa här alltså. När man har två hjärtan. Kan jag... Vad är det här? Ja, just det. Är du klar? Ja, jag är klar tror jag. För jag kunde inte sätta på sista. Jag tror det är okej. Nej, men det är säkert. Men... Är du klar av att släcka torchen och komma ner? Ja, jag kan inte släcka den nu. Kan jag få komma upp och kika snabbt bara? Okej. Vi ser hur det ser ut. För sen kan vi inte vara här uppe. Eller vi kan, men vi kommer ju dö. Ja, det kommer jag. Vill du kika bara här nere så att det ser bra ut? Eller om jag försöker få en till släpp. Jävlar vad vattnet trycker. Ja. Vart är du? Kolla bakom dig. Jaha. Uppe. Så. Jag höll på att dö bara. Jo, men det här. Det borde väl funka. Mm, vet du vad jag kom på? Nej. Vi borde göra en platå här nere. Vad tänkte du då? Så vi kan stå på och slå på dem. Men kan vi inte slå dem därifrån gången då? Nej, men risk är att det kommer creepers och sprängs creepers. Jaha. Men inte bara sätta ett block. Eller så kan vi nog göra... Nej. Det blir en framgång för lite. Men det skulle vi kunna fixa sen. Mm, ja, men vi tar det sen. Vi vill se att det här funkar till att börja med. Yes. Det bör funka, men ja. Ska jag släcka torchen? Eller ska jag... Du kanske vill. Släcka nu. Fast... vi måste gå bort den här trappan ganska fort. Mm-hmm. Men börja gå ner du. Jag fixar. Jag måste ju ha någonting att landa på också, kompis. Gå ner för trappen. Så. Nu ska vi se att jag inte dör här. Flytta på den.
Skynda, skynda, Gösta! Jag springer så fort. Alltså, jag är så rädd att det kommer creepers efter mig nu. Borde inte vattnet rinna ner på mig? Nej, det gör det nog inte, va? Nej, nej. Det är inte meningen att det ska göra det heller. Alltså, det kommer ju hända att det kommer någon att slå mig nu, känner jag. Eller så är det en trasig. Alltså, förhoppningsvis så funkar det. Mhm. Hur lång tid tar det innan det kommer något? Alltså, det borde ju egentligen börja spåna nu. Ja. Men där är inte centrerad heller, det ser lite dumt ut där. Men det var för att vi gjorde fel, så att det är lite krokigt. Så mycket. Ja. Varför kommer ingenting för det? Det vet jag faktiskt inte. Varför? Tar det tid innan de spånar? Nej, jag ska, alltså det finns inga stans som kan spåna förutom där uppe. Nej, precis. Kom nu. Mm. Jag tror vi tar en liten paus och så ska vi undersöka det här igen då. Damer och herrar, då är vi tillbaka. Yeah. Vi hittar problemet. Vi tar inte berätta vad problemet var. Ja, jag hade tydligen stängt av spåningen på mops. Vad roligt. Eller hur? Ja. Ja. Nu funkar det i alla fall. Vi byggde även ner den här lite för att du spånade creepers och smällde upp hela skiten. Och för att de landade ju med ett OP. Men nu dör de insta istället. Vi kommer inte få några XP, men vi får items. Och det är det vi vill ha. Nej, spindeln dog inte. What? Ja, men då är ibland så dör de inte. Jag kan klättra på väggen och bygga. Nu får vi se när det står en creeper uppe, tror jag. Eller? Är det en zombie? Jag ser inte skillnad. Alltså. Men, oh, det ligger ja, men det var ju för... Sluta puttas! Jag vill kolla. Ska jag slå ner det? Men jag vill se vad det var, det är en creeper. Men, nu har vi ju... Åh, dog han. Yep. Ja, nice. Nu har vi ju bara ett problem att vi ska få tag i den där roten också. Mm, ja. Men det är väl bara att hoppa ner. Ska vi bygga en trappa på kanten? Eller de kanske landar på den då? Eller så får vi bygga en gång nerifrån på något vis. Då sätter vi blocket här så gör vi en trappa eller steg upp. Ja, det kan vi faktiskt göra. Varför vill inte den ramla ner? Ja, men de är lite sega. Ibland måste bli de puttade av kompisar, såg jag när jag var där. De kommer efter ett tag, tror jag. Hallå? Hallå? Det är vad segt. Men kom igen nu då. Nu kommer han. Hej då. Det är lite segt. Alltså det är nog inte den bästa mobfarmen om vi säger så. Och det, som ni ser där är en spindel. Aj, han är arg. Han hoppar ner. Så då, när vi har fixat till vad heter det, farmen här ute. Då kommer det nog spåna bättre där inuti också. Med tanke på att den är mycket större än vad den ska vara. Men det är lite roligt off-coming-jobb för oss. Ja. Ja. Men vi är klara där för idag. Jag vill tacka jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Vill ni se mer av just den här skyblocken så får ni jättegärna lämna en fet tumme upp, en kommentar och så får ni jättegärna prenumerera också. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!